Då sitter vi här, syster Katarina från klostret i Rögle och jag, Johan Tyrberg, i Lunds domkyrka. Och mycket välkommen hit. Tack. Trevligt att du ville komma hit och prata lite grann. Vi sitter vid det korset som användes den 31 oktober när påven var här och när Munib Yunan från Lutherska världsförbundet var här, och vi tillsammans uppmärksammade reformationen och vad den har fört med sig i både ont och gott egentligen. Och när vi gick in i procession den 31 oktober, korset gick först och vi som gick i processionen följde efter, så var det ju så att gången i domkyrkan blockerades nästan av en ny dopfunt. Ja, och vi var tvungna att gå runt den här dopfunten. Och jag tyckte det blev en fantastisk bild för hur vi inom den katolska kyrkan och den lutherska världsförbundet, alla lutherska kyrkorna, vi har dopet gemensamt. Ja. Och vägen fram efter korset, den passerar direkt dopet. Och dopets sakrament har vi gemensamt. Ja. Och där har vi någonting att verkligen bygga på, tycker jag. Ja, verkligen. Det håller jag verkligen med om. Och det är ju så stort, dopet. Det är ju verkligen porten in i det gudomliga livet. Och i det så är vi syskon. Ja, just det. Sen finns det saker som skiljer, det vet vi ju. Och vi är inte helt ett i kyrkor, men i dopet, i Kristus på det sättet. Och det ger ju oss en utgångspunkt. Och det tror jag kanske där vi ska börja också i våra samtal. Att det faktiskt är något reellt. Ja, just det. För att när man har levt så länge skilda åt så känns det ju inte reellt. Nej, det gör ju inte det. Och där får man ju verkligen ta fasta. Och det här mötet den 31 oktober kommer ju medföra att vi får en ny dopfunt i domkyrkan här. Som en påminnelse om detta. Det tycker jag är viktigt. Ja, det finns olika bitar i det här med, tror jag, i att söka en enhet. Dels att mötas och be tillsammans. Men också att våga mötas och tala med varandra. Och kanske försöka ha någon slags nyfikenhet hur den andra ser på saker. Faktiskt det som skiljer också. Så att säga, inte för att gå in i liksom en polemik, utan mer vi söker ju alla Kristus. Just det. Och vi söker, och det är det som är målet. Och jag tror att om vi vågar möta varandra i ett samtal där vi också vågar beröra sånt som vi inte är överens om. Fast på i en kärleksfull atmosfär. Och därför så tror jag att bönen är viktig. Bönen tillsammans och samtalet tillsammans. Komplettera varandra, tror jag. Och just det här som du säger, att peka på Kristus och att våga mötas även om man kommer från olika håll och olika uppfattningar. Jag är ju naturligtvis stolt över att stå i en luthersk tradition, men jag ser mig inte i första hand som stolt lutheran utan som stolt kristen. Och uppfattar ju Luthers ambition var att peka på Kristus. Och som du också nämner, översätter Bibeln så att vi kommer åt bibelordet alla och lyfter fram predikan. Och det får man ju tänka på, att många säger att Luther införde predikan i kyrkan. Det är ju inte sant, för den fanns ju långt innan. Efter ditt namn står till exempel OP. Vad betyder det? Ordo Predicatorum. Just det. Ja. Och den helige Dominikus har ju varit här i vår domkyrka, vilket jag tycker är väldigt roligt att tänka på. Ja. Och han pratade ju mycket om predikan, eller hur? Jo. Hur förvaltar ni det arvet, så att säga? Ja, det är en bra fråga. Nej, det är verkligen en viktig bit i våran kallelse. Alla bröder och systrar i världen predikar, fast på olika sätt då, klart. Många av bröderna är ju präster. Så och vi försöker predika på vårat sätt ute hos oss i Rögle kloster.
genom att ta emot människor till kurser, reträtter, men också framförallt kanske i vår liturgi, i vår bön i kapellet, att bjuda in människor att delta i den liturgin är en predikan i sig. Och också i samtal med människor som söker upp oss. För att våran uppgift också i Dominikanorden, vi lägger ju stor vikt vid studier och så, och meningen med det och i bönen är att det är för att vi ska kunna ge det vidare till de som frågar, de som längtar efter Kristus. Så studierna är inte i första hand till för att vi själva ska bli så kloka, eller om vi nu blir det. Nej, just det, men utan det är liksom en rörelse i det. Det jag tar emot är till för de andra. Och det är ju också det som Kristus säger, att vi ska vittna. Vi ska ge vidare, för att det tillhör alla. Kyrkans skatter är för alla. Så det är en fantastisk uppgift, och vi försöker att förvalta den kallelsen så bra vi kan, och det är en fantastisk kallelse, måste jag säga. Jag upptäcker mer och mer av det, och det är utan slut, just det. Kan man säga. Men det är detta att söka Kristus på ett sådant sätt att andra vill följa med. Ja, precis. Och att ge vidare det man själv har fått ta emot, så att säga. För det finns ju en väldigt stor längtan hos många människor idag, verkligen. Det är ju verkligen påtagligt. Men Sverige har ju blivit så annorlunda mot hur det var för 100 år sedan, 200 år sedan. Att tron har inte samma plats längre i samhället och i människors liv, och många människor vet väldigt lite egentligen om tron, om Gud. Och där känner jag och vi att det är viktigt att kunna förmedla en kunskap också till människor om Gud. Många längtar efter Gud och vill lära sig att be, och det är verkligen jättebra. Men man behöver också få veta någonting om Gud. Att någon berättar. Och där känner vi en uppgift också, att få försöka att ge en kunskap. Vem Gud är, det handlar om vem Gud, de två viktigaste frågorna är egentligen, vem är Gud och vem är jag som människa? Det är verkligen centrum, tror jag, för att också hitta Gud. Men det är också intressant, för det handlar ju, på ett sätt kan man säga att både Martin Luther och den helige Dominikus har drivits av en passion och en kallelse att förmedla någonting till människor som, om man säger i deras tid, inte riktigt följde de normer som gällde. Man gick utanför, den helige Dominikus började predika utanför kyrkan till exempel, för att människor skulle nås av evangeliet. Och när Gud kallar så är det inte säkert att det följer de former som vi känner igen. Nej, ibland så gör det ju inte det. Och då blir det först kanske lite frågetecken inför det, och allt ska ju prövas. Det är viktigt också att kyrkan har någon slags kontrollsystem, för att det är ju inte allt som uppstår som är kanske sunt. Nej, så är det ju. Men Dominikus, han sändes ju också ut, till exempel då i södra Frankrike då, där det fanns många människor som har dragits in i katarernas sekt, får man väl säga. Det var liksom en avart. Det var väldigt fromt. De var verkligen otroligt hängivna och så, men man överbetonade vissa saker så det blev fel. Och han sändes dit först tillsammans med sin biskop, men sen dog biskopen, och så stod han själv och fick i detta arbete, och han gav sig totalt i det, och det var flera andra som hade försökt att närma sig de här människorna som
fanns i denna rörelse men inte lyckats att nå dem helt enkelt. Men Dominicus hade fått en gåva, tror jag, från Gud i det här att både ett väldigt stort tålamod och en stor respekt för dem. För de som var annorlunda, som trodde annorlunda. Och en stor kärlek. För han ville verkligen nå dem. Och det berättas till exempel om en ganska känd händelse då som man brukar berätta. Han var på ett värdshus och värdshusvärden där var med i den här rörelsen då. Och Dominicus han satt upp en hel natt med den här värdshusvärden i samtal och argumenterade på ett respektfullt sätt då för tron. Och när morgonen hade kommit så hade han vunnit den här brodern då tillbaka, så att säga. Och det är också därför som Dominicus poängterar så mycket just studierna, för att vi ska få hitta argument och skäl för vår tro när vi ska prata med människor. Och inte bara säga att så här är det, utan varför det är just så här. Var kan jag hitta de här svaren? Att förklara. Och också att lyssna på den andra. För ofta har ju andra människor någonting bra att säga också. Och så att dominikanerna har ju ofta också sänts ut sin mission då att möta på nya platser helt enkelt och evangelisera. Och för oss är verkligen dialog ett väldigt viktigt ord. Att sträcka oss utåt, utanför vår egen krets eller grupp för att nå. Och för Dominicus var det verkligen en hjärtefråga att nå människorna, och han hade en väldigt stor nöd för människornas nöd, kan man säga. Han ville att de skulle bli frälsta. Ja, och det är på något sätt en ambition man kan ta med sig också idag. Att vi strävar för människornas skull, inte för vår egen skull eller så. Tack så mycket, syster Katarina. Mycket trevligt att få sitta. Det finns mycket vi skulle kunna prata om, känner jag. Men enade i dopet, enade i tron på Kristus och i längtan efter en gemenskap med Gud själv. Tack så mycket. Tack själv.